Hej och välkomna tillbaka. Idag står förberedelser på schemat. Förberedelser inför vår nästa långa segling. Och inte bara då kanske 1000 sjömil till Panama utan också även över 10 000 sjömil över Stilla havet. Så häng med efter vignetten så kör vi hårt. Ja, här sitter jag och packar om pasta. Vi har haft skalbaggar först i riset. Och sen hittar vi även det i våra pastaförpackningar här just nu då. Vi håller ju på och tittar på förberedelser för att segla mot Panama. Och maten och bunkra mat har ju varit en stor del av det. Det gick vi igenom i förra avsnittet. Och sen visade det sig då att vi hittade lite oväntat sällskap här i påsarna. När vi kom till Martinique här första veckorna så plockade vi på oss massa varor i supermarketerna. Och bland annat ett par kilo med risotto-ris. Och när vi nu skulle göra våran risotto och anka här som det pratades om för några avsnitt sedan. Så upptäckte vi att det var ett mjölinferno med massa krypande insekter i hela den plastbyttan som vi hade haft rispaketen i. Det var alltså en så kallad rice weevil som man kanske skulle kunna översätta till någon form av risbagge. Som hade då kläckts inuti riskornen i påsen och ätit sig stora och ätit hål på plastpåsen. Och kommit ut i den här stora skyddsbyttan här då. Som de som tur är inte kom ifrån. Men ja, vi fick ju lite panik där. Alltså mardrömmen för oss är att vi ska få någon otäck ohyra ombord som gör livet surt för oss. Nu när vi äntligen har tagit oss förbi myndighetsstrapatserna så vill vi ju inte ersätta ett problem med ett annat. Så det betyder att vi behöver värma upp alla risförpackningar vi köper till 60 grader under en viss tid. Och det använder vi då solljus till och en sån här genomskinlig plastlåda. Sätter man på lock på den så blir det ju då som ett växthus. Så att vi kommer väl upp i åtminstone 55 grader och kan hålla det där någon timme eller så. Så ska de här äggen och allting som är förknippat med de här insekterna då att dö. Helt enkelt. Så när vi har bakat färdigt de här rispåsarna då i 55-60 grader i någon timme eller så. Då har vi bättre möjligheter att långtidsförvara rispåsarna utan att vi får en otrevlig överraskning den dag vi faktiskt behöver dem. Det kan ju vara om ett år eller så. Kanske är mitt ute i ingenstans i Stilla havet. Och då vill man gärna att riset ska vara ris fortfarande och inte bara ett vitt pulver. Så våran temperatur just nu är mitt inne bland rispåsarna där är alltså 48 grader. Som mäts då av den här yttertempssensorn då. Och sen kan man ju då se att vi har 39 grader här under sprayhooden. Och det är ganska hett just nu. Vi fattar att ni har 15 grader kallt i Sverige och det känns ju skönt att slippa det för oss. Men vi har märkt att man får inte så mycket medlidande när man klagar på att det är för varmt här mitt i vintern hos er. Så det ska vi inte göra, såklart. Problemet när man kommer till pastaprodukter är att de är ganska hygroskopiska. Så de har sugit i sig en massa fukt då. Så nu när vi har bakat de här påsarna i så att säga förslutna i en större plastbytta här i solen då. Så visar det sig att de får en massa alltså ånga som kondenserar som då bildar vattendroppar och gör så att pastan blir liksom delvis kokt nu då här. Så får vi försöka att paketera om det här och ta bort dem som är värst då. Se om vi kan få det att funka bra här. Men vi vill i alla fall inte ha skalbaggar i de här byttorna som vi ska långtidsförvara. Men såklart så handlar det ju förberedelser för att segla till Panama och längre. Inte bara om mat, kanske ganska lite om mat egentligen.
Så vi har ju varit tvungna att ta tag i vårt försegel och kolla skav i både skot och genomfallet och sådär. Men sen är det ju såklart andra saker med, som att få motorservice gjord, och det hade vi turen då att kunna boka in. Och så pass bra så att till och med servicekillarna kom ut då till båten och utförde servicen ombord, respektive hämtade in jollen och kom tillbaks med den då på eftermiddagen sen efteråt. Ja, det är ju inte bara seglen som blir skadade, utan vi höll ju även på att tappa våran cykelpåse i havet på vägen hit då, över Atlanten, och den lyckades jag knyta om, men det visade sig sen när vi kom fram och tittade lite noggrannare att jolleupphängningen har också varit väldigt nära att skavas av. Dock så sitter de ju med 2 tampar, varav den ena är lite mindre belastad, så att helt katastrofalt blir det inte på en gång. Men kan ändå vara trist om det händer mitt ute på havet, för då om den går sönder där då, så är det svårt att binda upp den igen. Det är typiskt sett någonting man gör när jollen är nerhissad. Så det var tur att vi såg det och hann ta tag i det då. Sen har vi bytt ut en massa linor ombord, både storskot och diverse tampar, och även små tampar då. Så det är ju en viktig del att ingenting går sönder till havs när vi är mitt ute där, för det kan vara ganska svårt att byta där och då. Vi har också börjat titta närmare på när vi kommer till Panama, vad som händer då. Det är ju många typer av förberedelser, och man kan ju inte göra allting för långt i förväg. Så därför så har vi först nu börjat kolla ordentligt då på detaljerna kring Panamakanalen och vad som händer i hur det är med marinor, både på hitsidan om kanalen och på bortsidan av kanalen. Och vi har ju ett väderfönster framförallt för att ta oss över första delen av Stilla havet då. Eftersom att den här så kallade intertropiska konvergenszonen, ITCZ, det är som ett band med stiltje och åska som rör sig fram och tillbaka över ekvatorn och en bit så långt upp norr som Mexiko egentligen. Så våran tanke för att ta oss igenom till Marquesasöarna och hela vägen bort till Asien egentligen är ju baserad på att vi inte vill ha en massa stiltje och åska och motorgång, utan att vi vill kunna segla på travvindarna. Så vi har ett väderfönster att ta hänsyn till, och det ser ut som att det är ungefär april till maj som man kan lämna Panama då. Då ska oftast då den här ITCZ, den så kallade doldrummen, den ska då ligga så att säga norr om Panama, så att man får travvindar hela vägen. Det vill säga slörläns bakifrån och bara gott ös. Istället för att hålla på att kryssa och att vinden snurrar och att det blir stiltje och att man får ganska otrevligt och oförutsägbart väder på sig då. Och på tal om Panamakanalen då, så var man ju förr i tiden tvungen att ha en agent för att gå igenom där. En agent som ordnar med alla pappersdetaljer, alltså alla tillstånd och anmälningar och så till och från myndigheterna. Men sedan något år tillbaka så behöver man egentligen inte ha det, så vi har varit tvungna att ta ställning till det också då, huruvida vi faktiskt vill ha en agent eller inte. Och där är ju kanske kostnaden en väsentlig del, såväl som tidsbudgeten. Och en del tyder på att man kanske kan komma igenom kanalen snabbare utan agent. Men det är jättesvårt att veta, det finns egentligen ingenting som garanterar det, varken bu eller bä. Så det kostar ganska mycket att ta sig igenom kanalen, det kostar mer med agent. Men vi kan kanske redogöra för kostnadsdelen av Panama-äventyret i något senare avsnitt. Så nu är det dags att gå in på vilka förberedelserna faktiskt har varit och vad vi har gjort de senaste månaderna här i Martinique. Vi har inte bara suttit på händerna, kan vi säga. Så nu kör vi! Hur ser det ut? Vi letar väl skav då. Dels på den här linan, alltså genomfallet. Men det ser bra ut än så länge. Det är ju nya tampar det här som vi bytte i riggbytet i Grekland. Så ska ju inte vara någon fara. Men har man otur där uppe så kan det gå fort ändå.
Och det är inte så kul om seglet kommer ner helt plötsligt, mitt ute på havet. Så förebyggande underhåll. Det står ju don't touch på den här. Så den här får man inte röra. Nej, det är väl en generellt sett bra beskrivning av graviteten. Ja, skavskyddet är ju genomnött. Tampen hade nog haft ett par år kvar ändå tror jag, men det är lika bra att kapa av en bit och få en fräsch ände. Hur mycket tar det bort då? 40 centimeter ungefär. Det har vi råd med, va? Ja, jag tror det. Det har jag inte kollat. Jag skulle bli förvånad om vi inte har det. Här är det 5 kilo fryst kyckling som vi köpte igår. Och jag håller på och rensa den, eller vad man ska säga. Ta bort lite senor och ben från kycklinglårfilén. Och Niklas steker på den, så det är bra samarbete här. Vi förbereder ju nu för vår nästa segling som är över Karibiska havet, och då tycker vi att det är ganska skönt att ha färdiglagad mat i frysen. Inte så med färdiglagad med sås och alla tillbehör, utan vi steker på kycklingen så att vi vet att den är ordentligt genomstekt och klar med salt och vitlök, för det är 2 ingredienser som vi har i nästan all vår matlagning, vitlök och salt. Så då kan man bara blanda upp den med valfri sås, valfri tillbehör, göra en tortillas eller vad det nu blir, men att själva liksom proteindelen är färdig. Så vi fryser in det här sen i små portionspåsar för en måltid för oss 5 personer in i vår frys, och sen är det bara lagom att ta upp när vi är på långsegling. Att vi inte behöver tänka så himla mycket på mat då. Vi gör det efter maten. Ja, och det gäller ju att passa på med sånt här när vi faktiskt ligger i en marina, så vi har obegränsat med el. Så nu kan vi köra induktionshällen. Den kan vi i och för sig köra ibland när vi ligger på svaj också. Men nu har vi dockat in el och vatten, så nu är det bara att kötta på. 5 kilo kyckling tar ju en hel del tid att steka. Och det går fortare på induktionsplattan än på gasolen. Det går lite lättare att reglera temperatur och så vidare. Så att vi passar på. Nu ska vi lämna marinan idag. Vi har legat här i 5 nätter. Fått ganska mycket gjort. Så det har varit väl investerade 5 nätter. Barnen tyckte det var ganska skönt tror jag att ligga i marinan, för vi har kunnat åka sparkcykel och vi kan ju lättare liksom komma av båten. Men nu längtar vi till att bada. Det har varit varmt här inne. Vi ligger ju inte med fören i rätt vindriktning, så det är svårt att få genomströmning genom båten. Så vi längtar efter att komma ut och bada ordentligt och få lite mer genomströmning genom båten. Så i eftermiddag så ska vi kasta loss härifrån och åka väldigt, väldigt långt. Bara runt hörnet till Saktan. Och därför får vi ligga och vila upp oss några veckor tror jag. För nu har vi kört på ganska hårt här innan vi då kastar loss vidare mot Panama och över i Karibiska havet som, det tar vi kanske 7 dygn. Så med 5 kilo kyckling så klarar vi oss några dygn i alla fall. Vad tror du? Mm. Det här är ju en av de viktigaste grejerna som vi har ombord på båten. Den håller fast våran ankarsättning när vi ligger och sover eller när vi är i land och äter glass. Och den ska ju också stå pall för kanske 3, 4, 5 ton i värsta fall om det vill sig illa. Och det kommer någon storm eller någonting. Så den här prylen är ju helt uppenbart då gjuten. Gjutet rostfritt stål. Och man vill vara helt säker på att det inte finns någon tendens till sprickbildning här. Och det är också större risk då med gjutna produkter. Och då gäller det att göra rent den här med jämna mellanrum. Som typ nu när vi ska byta till en mjukare snubberlina. Alltså en avlastningslina till ankarspelet. Så tar man loss den och så gör man rent den med lite sandpapper i vatten och så tittar man efter sprickor så att man kan sova gott även framöver här. Vi har även köpt en extra, men vi vill ju inte att den här fallerar och finns det sprickor så måste vi veta om det.
Det här är verkligen superviktigt för oss. Ja, vi håller ju på att byta ut våra snubberlinor. Den som så att säga håller i ankarkroken och lastar av vårt ankarspel då. Och de här linorna ska ju kunna ta ganska mycket kraft. Och då betyder det ju att ju mjukare den här är, desto mindre kraft kommer det komma på den. För de största krafterna är ju dynamiska då, som är alltså så här ryck. Vi har bytt ut vår gamla lina av polyester mot en ny lina av nylon. Och nylon är ju betydligt mjukare, ungefär faktor 4 än polyester i sig då. Så att man kan säga att den här ersätter ett antal ryckdämpare också då. Så det är rätt smidigt och smutt. Och sen har vi nu tänkt att ha på sådana här skalskydd också då. Så att vi slipper höra när den här linan spänns upp. För då glider den några snäpp över våra halskipor här. Varenda gång som båten så att säga får en vindby på sig. Och det är rätt ofta. Så när man ska sova kan det vara lite jobbigt att höra. Så då, dessutom så är det faktiskt så att en sån här skalskyddslina förlänger ju livslängden då på den här linan i sig. Så summa summarum så ska det bli intressant att se, men vi har goda förhoppningar om att det blir bra. Vi ligger ju här i Ankarviken i Martinique i Le Marin och imorgon så ska vi få hjälp med motorservice. Det är smidigt här i viken i Le Marin, södra Martinique. Hit kommer de då och både utför en service på våran dieselmotor här på båten och tar med sig jollen in till land då för att köra en 100 timmars service där då. Så det är skönt att få sakerna tittat på av kompetenta ögon ändå. Det är mycket skulle man kunna göra själv egentligen, men vi uppskattar ju, eftersom att vi ska segla långt och befinna oss på lite konstiga ställen framöver här, så är det skönt om man har fått ett andra par ögon som ofta hittar små saker som tyder på fel. Så får se hur det går, men det är skönt att få det här gjort. Det är väl ett av de sista stegen innan vi är redo för att kasta loss mot Panama. Så glöm inte att kommentera. Tryck på den där gilla-knappen. Jag väntar så länge. Så, det var inte så svårt va? Då får vi se när de kommer tillbaks med grejerna. Men de var ju här tidigt i morse nu här. Ganska tidigt i alla fall. I tid, då får vi väl säga. 9-snåret. Så vår förhoppning är att de blir klara under dagen och att vi faktiskt kan åka ut till badviken här utanför redan i eftermiddag. Men vi får se. Häng med! Nu är vi på väg in till bensinstationen här, Sjömacken. Och ska försöka tanka upp båten så att vi har full tank med diesel innan vi lämnar västerut. Fulla tankar snart? Fulla tankar. När vi är till lunch så är det dags för båten att få något också. Är vi redo för västerut sen? Ja, precis. Vi tar bort ett hinder i taget. Ja, och så ger det för att sälja till Panama. Är vi redo för att sälja till Panama? Jo, jag gjorde i alla fall det. Nu är vi redo. Jag ser att det ligger ganska mycket gasol där och vi behöver byta en gasolflaska också. Men alla de här var tyvärr tomma. Så det får vi leta vidare efter. Men det är bra att Erik är redo i alla fall. Jag är också redo. Oskar redo? Nils då? Är du redo för att åka mot Panama? Men jag håller på att göra massa extra skola så att jag slipper över Stilla havet. Jaså? Det var ju smart. Hur går det med skolan då? Ganska bra. Nu håller jag på med mil och kilometer. Spännande. Ja, vet du sen att jag får skruva? Ska du skruva? Inte tappa den där i vattnet bara, Erik. Jag ska bara skruva. Du kanske kan hjälpa till att skruva på sen. Ja, nu säger den full tank här. Den säger full tank, Niklas. Ja. Ta härifrån. När vi hade riggbytet i Grekland, i Lefkas, så satte vi upp ett par kameror i masttoppen för att kunna övervaka vad som händer runt om båten. Speciellt kanske viktigt framåt, så man kan se om man skulle köra på grund eller någonting.
De fick vi aldrig att fungera efter det. De dök inte upp liksom på våran wifi-lista och sådär. Så vi sköt det på framtiden. Nu är vi i Martinique. Vi har lite tid nu faktiskt för första gången på länge. Så vi tänkte att vi ska ta tag i det. Att ha kameror i masttoppen är rätt schysst faktiskt. Speciellt om man tittar framåt, för då kan man ju faktiskt få se grunden innan man kör på dem. Och att ha en utkikspost 20 meter upp i luften, det förstår säkert vem som helst att det är rätt så mycket guld faktiskt. När vi rev ner takpanelerna här ovanför så visade det sig att jag hade kopplat plus till minus och minus till plus. Fel helt enkelt. Så nu har jag kopplat om minus till minus och plus till plus. Så fick vi faktiskt igång kameran och nu får vi in en feed. Så det är ju toppen. Kan vi ha lite mera koll när vi manövrerar fram i områden som är dåligt kartlagda. Och det kan ju vara både hamnar och atoller helt enkelt. Så det blir jätteskönt att ha den extra säkerheten. Jag kommer få det 8. Ja, det var ju riktigt skönt att få det här att fungera äntligen efter 2 år nästan. Men tyvärr så är det ju lite fel inställd på riktning, så jag måste i alla fall upp i masttoppen och vrida och vända lite grann på grejerna. Men det här blir bra. Då får du njuta av utsikten. Ja, jo, den är magnifik, det måste man ju säga. Men jag drar mig ändå för att ta mig upp i masttoppen, speciellt när det blåser 8-9 meter per sekund. Ja, vi får väl se om vi väntar till något lugnare tillfälle om det kommer något. Det får vi se. Det har blåst en hel del här de senaste dagarna och vi upptäckte igår när vi kom tillbaks från byn, solen höll på att gå ner så det började bli mörkt, att vi låg ganska nära den här båten. Exakt likadan modell på båt som vi har. Så vi har haft ganska bra koll på vart de har befunnit sig och nu kände vi att vi ligger nära. Och vad beror det på? Har vi draggat, tänkte vi nu när det har blåst och kände väl att men för säkerhets skull så testar vi ankaret. Så vi slog igång motorn och backade på ankaret och ja, det håller. Så vi kände att vi behövde inte göra någonting igår kväll när det var mörkt i alla fall, så vi gick och la oss. Så nu på morgonen här så har jag skickat i Niklas i vattnet för att kolla om vi kan se något spår i botten för att se vad som kan ha hänt. För det som slog oss när vi satt och pratade här sen igår kväll var att men det var ju faktiskt en båt som var här och höll på och ankrade. De verkade inte ha helt koll på läget. De kom väldigt nära oss. Så förmodligen så har deras ankare lagt sig över våran kätting och de har liksom lyft vårt ankare. Men vi får se vad Niklas kommer fram till när han kommer upp här ur vattnet, men det är i varje fall våran teori. Utlåtande, tack. Ja, alltså någonting har ju släpats på botten en bra bit. Och sen gjorde ett litet hopp på 3-4 meter, där det är helt orörd botten. Och sen ligger vårt ankare och har grävt ner sig på ungefär en halv meters liksom längd. Släplängd. Så någonting har ju helt klart lyft upp vårt ankare då. En bit. Släpat det först och sen lyft upp det. Och sen lagt tillbaka det och ja, så ser det ut. Tyvärr är vår undervattenskamera trasig så vi kan inte filma det här. Men det ser intressant ut i alla fall. Så kan jag säga. Ja, vi åkte ju precis in när de kom där och de höll ju på att krångla. Och jag var ju på gränsen till att säga till att när vi stannar här och tittar så allting går bra. Och allting gick nog inte riktigt bra. Och just vid det läget så låg de faktiskt precis tvärs över våran kätting med sin kätting och ankare. Så sannolikt så fastnade våran kätting när de skulle iväg och lyfte upp vårat ankare. Och då är det inte så förskräckligt mycket man kan göra. Det spelar ingen roll hur bra ankaret sitter eller hur bra kätting eller bärlina man har. Utan lyfter man upp ankaret då blir det walkout. Så vi har väl draggat kanske 25-30 meter åtminstone nu då. Det var himla tur att vi ändå stannade innan vi drev in i den här grannbåten här, för det är inte många meter kvar. Det kanske ser mycket ut på filmen, men det är ganska nära. Det är inte mer än 15 meter båtlängd. Man hade kanske förväntat sig att efter en sån här incident att man meddelar båten som man har så att säga varit på. Men folk funkar väl inte så överlag tydligen. Så tyvärr. Läskigt är det och man kanske skulle skaffa någon bättre typ av ankarvakt som meddelar den även i land. När man är i land att man draggar.
För just nu har vi ingen sån. Vi har varit så trygga med våra tankar fram till den här punkten, men nu får man ju lov att tänka till då. Aha, och arbetet fortsätter här. Ja, jag var nere med hookutrustningen och körde 500 papper av Bralon för att försöka ta fram lite ny koppar på våran copper coat då. Så den blir ju, just nu så blir den ju beväxt. Gäller att ha slät fin botten inför Panama. Ja, eller hur? Ja, här passar vi på att byta våran kick då, för den var ganska gammal och sliten. Och den kan ju vara rätt viktig om man faktiskt säljer undan vindmotoren. Vilket vi i och för sig inte så ofta gör, men bättre att vara på säkra sidan. Stopp där. Ja, barnen hjälper till. Toppen. Ja, det är rätt så blåsigt idag. Vi ska också byta storskrotet snart. Och då vill man istället för en stum lina ha en ganska mjuk lina. För att minska risken för hårda smällar om man skulle råka få en slänggipp eller någonting sånt. Så nu kan ni få dra upp den här. Ja, det blev en flygresa nu som jag håller på att boka hem till Sverige. Ibland kommer livet emellan och det är precis det som har hänt här. Så planerna om Panama och Stilla havet får vi sätta på paus. Vi tar en sak i taget. Det är svårt att säga nu om vi har möjlighet att fortsätta mot Panama och Stilla havet. Det finns ju både tidsfönster och väderfönster, köer i kanalen att ta hänsyn till. Så att vi sätter det på paus just nu helt enkelt. För nu behövs vi någon annanstans, vi vill vara någon annanstans. Så att nu sätter vi oss på ett plan hem till Sverige. Det är mycket att ordna med såklart. Vi har hittat okej priser på flyg här så jag bokade dem precis. Sitter och försöker lösa alltså alla passdetaljer. Vi kollar också snabbt med marinan för det är bara om några dagar nu här vi ska flyga hem till Sverige. Så hoppas att det finns plats i marinan så det är en hel del att lösa här nu då. Men vi håller tummarna att allt går som det ska. Vi har också planerat för nästa YouTube-avsnitt som kommer handla lite om båten. Så ni ska få en rundtur i båten av våra system och hur allt funkar. Och vi tänker att vi genomför det YouTube-avsnittet. Sen kan det bli så att det blir en liten paus i och med att vi har lite andra privata åtaganden att ta hänsyn till. Men vi tar en dag i taget och vi håller er uppdaterade. Så häng med vidare så får ni i alla fall en båtvisning i nästa avsnitt så hörs och syns vi. Hej då!